Jag hade ingen spak på bromsen. Jag kunde inte bromsa. Jag hade ingen konsekvenstänk. Jag tänkte inte så. Jag brydde mig inte för den delen heller. Jag pallade inte bli hemkörd av polisen varje kväll. Liksom. Nej, det var egentligen bara att jag insåg att är det någon gång jag ska lämna dörren nu. Men jag var ju oskyldig till det här och det var det som störde mig så himla mycket. Och då tänkte jag, nej, nu vill jag inte det något mer. Jag var 2 år när jag kom till Sverige, så jag har inte så mycket minne från själva processen hit. Men vi är 8 barn, mamma och pappa såklart. För när jag började i skolan så var det väldigt svårt för mig att komma in i klassen. Och det var väldigt det var tufft. Det var en uppförsbacke där redan i ung ålder, om man ska vara ärlig. Och det var då man såg hur de andra hade det. När man såg hur sina andra klasskamrater hade det och så vidare. De hade kläder, de pratade svenska bra, det var som att det var inte som kom och lek med oss, förstår du? Flera gånger kom jag med samma kläder till skolan. Alltså en hel vecka kunde jag samma kläder, sockar, kalsonger in och ut. Alltså så pass var det, för jag hade inte. Och det påverkade mig mycket, men jag kunde inte ens, mina egna klasskamrater, jag kunde inte komma på, de bjöd mig inte på deras kalas, för de visste att jag inte hade någonting att ge, förstår du? De visste att jag inte hade någonting jag hade inga presenter att ge i princip, förstår du? För det här med kalas och presenter, det fanns inte i min värld knappt, alltså det var någon gång. Men i min klass så fick jag aldrig den chansen, alltså de bjöd mig inte, för de visste att jag inte skulle ge någonting, för det gick bara inte helt enkelt. Och det var väldigt tufft för mig, för jag såg ju verkligen, wow, jag vill också ha det här, jag vill också ha det, som ett barn tänker ungefär. Jag var 13 år och redan innan hade man ändå sett upp till äldre som hade det här glamösa, det som glimmar och så vidare. Och sen där kring 8, för då när jag gick i 8, men redan i 7 så hade det eskalerat ganska mycket fort. Jag fick sitta i egna klassrum med en lärare och så vidare, och för jag kunde inte vara i ett vanligt klassrum, och det blev ju en trigger på ett sätt. Och det eskalerade ju, för i skolan absolut, men det som hände mest var utanför skolan. När man var på fritidsgården till exempel, så på kvällen får man dit och härjade. På den tiden så skrattade man mycket. Fast det var dåligt och hemskt och så vidare, så skrattade man mycket i gemenskap när man gjorde någonting. Det eskalerade när jag var 15-16, för det var då det började. Det var då jag hade inga gränser. Jag hade ingen spak på bromsen. Jag kunde inte bromsa. Jag hade ingen konsekvenstänk. Jag tänkte inte så. Jag brydde mig inte för den delen heller. Och det var när man kommer in, när man träffar andra människor, när man kommer in i grövre brott. Då är det inte bara, nu är det inte längre att man är i skolan och härjar. Nu är det att man tjänar pengar. Man tänkte som att man vill ha ett imperium nästan. Man tänkte bara, nu ska jag börja göra så, jag träffar den kontakten, jag kan prata med han om det och så vidare. Så var det så skoj på vägen dit. Förstår du? Det var inget sånt där. Det var tråkigt när man blev häktad eller anhållen. Men sen när man kom ut igen så var det kul igen. Förstår du? Så det var mycket att det började bli grövre bara ju äldre man blev. Och samtidigt man gjorde det här så fick man ju ändå en tillhörighet, alltså identitet. Man fick att man tillhör, man kände någonting. Jag har suttit väldigt många gånger. Jag har suttit häktad, jag har suttit på SIS-hem, jag har suttit i fängelse. Så tyvärr har jag gått hela den här processen helt enkelt. Och då var det också, varje gång man satt på de här ställena tänkte man, men nu ska jag ligga lågt, ta lugnt. Men när man kom ut så var det samma. Det var som, hej, välkommen ut, nu går vi ut och håller på igen. Och när man sitter på olika ställen, man får ju träffa andra människor. Kanske en annan kaliber också. Man får träffa folk som inte är, kanske man får träffa äldre, man får träffa så. Man tänker ju nya kontakter och sånt man tänker. Så det blir ju som, till och med när jag satt så såg jag det ändå som en affärsmöjlighet i framtiden. Mitt intresse var hela tiden samma vision, samma mål, att bli någonting. Man hade den idén, tanken, man ville bli någonting. Man ville ha pengar, man ville ha det. Det var inte bara att gå och skada folk. Det har aldrig varit mitt syfte heller från första början. Men det har förekommit, ja. Men det har inte varit min prioritering. Nu ska jag bli kriminell för att jag gillar folk. Absolut inte. Och i kriminalitet så kommer det är mycket våld i kriminalitet. Det kan man inte, även om du aldrig har rört någon annan människa och du måste använda våld i kriminalitet. Förstår du? Tyvärr, det låter som man måste göra det. Alltså, om man ska leva det livet så kommer våld komma. Ja, själv då. Bra själv. Fan, bara fint. Länge sedan sågs här. Ja, det är några år sedan. Ja.
Jag har känt väldigt mycket sorg över vänner. Och en av dem, min vän Ahmed faktiskt. Att vi har känt varandra så många år. Vi härjade tillsammans, vi höll på tillsammans. Men sen så lämnade han. Eller han ville inte något mer. Jag taggade ju från det där livet då ganska tidigt. Varje gång man åkte hem efter att man stod i centrum så var det en del ångest när man hade varit i bråk. Och sen vet man ju allt man har gått igenom och man kände en makt. Det var på något sätt mäktigt. Men ångesten fanns där absolut. Jag menar, jag till exempel. För du försvann lite tidigare men jag var ändå den som ville köra fullt ut. Jag hade inga andra visioner eller planer om man säger så. Idag kanske jag blev ledsen över det men då blev jag lack på det. Jag var riktigt arg på det. Jag tänkte bara, what the fuck? Vi har känt varandra så där länge. Ska du då bara tagga mitt i allt världen och kom tillbaka? Vad är det med dig? Exakt. Han var så nära, vi var så nära vänner och jag blev arg på honom. Idag tycker jag det är sjukt. Förstår du? Om jag var en riktig vän då skulle jag vara glad för hans skull. Men jag tänkte bara, vad fan, var ska du? Det tuffa var ju det att förlora sina barndomsvänner. För som sagt, vi är uppväxta på samma gård, vi har gått skola med varandra. Våra föräldrar känner varandra då. Exakt. Alltså, förstår du sådana grejer? Och det är ju det. Det hade jättesvårt att skaffa nya vänner. Jag hade jättesvårt att komma in i kompiskretsar och det, men man bet ju ihop. Alltså jag har skam i kroppen, det har jag verkligen. Jag känner verkligen skam att hur fan kunde jag skulle bara släppt iväg honom och bara sagt det är lugnt. Jag hoppas det går bra för dig och så vidare. Jag pallade inte bli hemkörd av polisen varje kväll liksom. Nej, det var egentligen bara att jag insåg att är det någon gång jag ska lämna där nu? För annars är man fast i det hela och då, det var ett tufft beslut. Men jag säger så här, jag ångrar inte att jag umgicks på Porsche. Jag ångrar inte heller att jag lämnade. Jag blev dömd för ett brott och där var jag skyldig till det. Och där fick jag 1 år och 9 månader. Och i väntan på att jag skulle ställa in mig på det här straffet så blev jag häktad för ett helt annat brott. Som jag inte hade någonting med att göra, men jag var ändå häktad där i 9 månader. Och det var då jag tänkte bara, vad fan är det här? För jag var ju dömd senare till 6 års fängelse för det här brottet. Men jag var ju oskyldig till det här och det var det som störde mig så himla mycket. Och då tänkte jag, nej nu vill jag inte det något mer. Jag behövde en smäll för att vakna upp, med andra ord. Med all den här tiden, jag fick sitta själv, så började jag tänka på första gången min framtid. För en gångs skull så blev jag målmedveten på bra saker i livet. Jag började tänka verkligen, vad vill jag? Vad är det jag vill? Jag tänkte bara, fuck det här, jag tänker inte fortsätta med. Jag tänkte på pappa som fan, jag tänkte på min familj, jag tänkte på alla möjliga. Och då bestämde jag mig mentalt, det var nu är jag klar. Jag känner väldigt stor sorg över pappa idag för att dels vad han har gått igenom själv, jag menar innan jag kom till. Att han har gått igenom krig, han har förlorat människor som han älskar och bryr sig om. Han kom till ett land för att göra det bättre för oss, för att vi skulle överleva helt enkelt. Men att han har aldrig fällt en tår över hans förflutna. Men när hans son kommer in i kriminalitet och blir häktad och dömd och anhållen och SOS-möten så har han gråtit varenda gång. أنا وقتك لاني أنا يصير أنا خوي ما فكر ورجيك كلهم أورج رام يسافر ورجة تدور شون فرس سختي رامن يا رامن يا حقيقة سختي الآن لاني أنا خوي ما فكر ورجة كم أنا وماشين من دانش من نار خواردم لبان كارك الشوكان يا شو لما التوارث مثلا باور بشو بيشاد نيم ساعد مثلا من أنا راديوم أسان قريام خد بخوي راقم قريام. Yani förresten sagt ju ramen. Och det är något som berör mig verkligen jättemycket. Att för vad hans son har gjort när hans son har haft ett eget val hela tiden. Men ingen tvingar mig till det här. Och jag är så ledsen över att han har gått igenom den här processen. Sen وقتك ملال بود ملال اگر اینک اشتباهی بکی او باو كذلك راي سخته فرد سخته فرد يعني جياني خاص نيه يعني دائم همیشه انا فكره كان شبكان شجوري بكان شو ملال الشر دور واخن شجوري بكان. Och han är mitt allt. Pappa betyder så himla mycket för mig. För han är verkligen min motivation idag. Jag strävar efter att bli som han. Han arbetar hårt, han älskar sin familj, han tar hand om sin familj. Han är, trots all skit så kan han ändå vakna upp med ett leende och skratta.
إبرو يا خشة إبرو فكر من شكل إبرو قشت ديرو يسمين إبرو يسمى الفكر فريتر الان انا من الشانس قورايكا الان فرام الشانس فرخاصه الان دائما مشوف همش قلادم همش فكر يعني جورت او جورت الدين او وقت ديمته ويسجون ما يعني فرق التفاهم يعني فرس يمرو فرخاصه يمرو يعني توالد الاخوار بل يسجيت سبان هاجي خراو فردايت خراو كان فردايت يسجي يعني ولا خاصي وجهي. En av de största delarna, alltså största det är att jag träffade Ebba. Innan jag åkte in, jag hade träffat Ebba någon gång, alltså vi hade skrivit ett bra tag och så vidare. Men jag hade inga planer med henne på det sättet, jag hade inga planer med någonting. Men sen får jag ett brev från henne, att det är hon som har skrivit till mig. Och då var jag helt chockad för jag tänkte bara, va? Vad står det här? Jag kan själv knappt läsa det jag skrivit här. Jag förstår att det är tufft för dig. Men vet du vad hjärtat, jag mår bra. Vet du varför? För att jag tänker på dig 24/7. Jag saknar dig så mycket. Att jag tänker på din underbara doft. Jag har varken min frihet, jag har varken mina pengar, jag har varken, alltså ingenting. Jag är i en mörk stund helt enkelt. Hon sa i redan första brevet att hon kommer vänta på mig. Men det som fick upp ögat först, då var du lite charmig. Charmtrollet. Och folk kanske tänker att det är lite för fort, men jag vet inte, det kändes så rätt. Hon är hela min värld. Hon är den som fick mig att komma på fötter. Hon har gett mig en framtid. Efter jag frikändes när jag kom ut, på mindre än ett år har jag fått jobb, har jag fått boende, jag har fått barn. Jag går till jobbet, kommer hem, ser min dotter leka här. Alltså det är så harmoni, vilket jag aldrig har haft när jag var i det där. Jag behöver inte vara rädd för någonting. Istället för att gå med en skottsäkerväst på sommaren på en strand kan jag hålla min dotter i framtiden och gå med henne där. Och det är sådana grejer som jag uppskattar, de här små grejerna. Det bästa av allt, jag har en framtid. Jag är 21 år gammal. Jag har tagit mig ur från det där. Jag har allting jag kan önska mig. Jag har det viktiga i livet. Jag prioriterade materiella saker förut i mitt liv. Idag vet jag vad jag prioriterar mest. Min familj, alla mår bra. Hade jag bara vetat hur många människor som bryr sig om mig verkligen. Hur många människor man sårar om man går in i det där. Det är inte bara du som går in i kriminaliteten på det sättet. Du gör handlingarna, du lever det livet. Men din familj får möta de konsekvenser också. Det är de får möta. Det är din mamma, det är din, alltså förstår du, det är din pappa, det är dina syskon. Jag själv hade aldrig gått in i kriminaliteten om jag visste att det skulle ta så stor skada på mina nära och kära.